annan kulturnyhet. Jag vet inte om den är rolig eller inte. Men det var en myndighet, Myndigheten för kulturanalys. Jag visste inte att den fanns ens, men den fanns. Den ska flyttas ut från Stockholm till Göteborg. Det är ju en idé som staten har, att flytta ut myndigheter till andra städer än Stockholm. 12 anställda skulle utlokaliseras i Göteborg. Ingen ville. Så nu är de noll. Ja, här hade man ju kunnat dragit några västkustskämt, men det gör vi inte. Nej, men det är ju bra för kulturarbetare i Göteborg, mycket, kanske, mycket bra. Eller administratörer och sådär.